Hej! Solkocken Sara här. Välkommen till mitt kök i min lägenhet i Skara. Jag har drivit solköksbloggen och solköksbutiken i snart 6 år. Det är ett tag. Men jag har ägnat mig åt bränslesnål och bränslefri matlagning betydligt längre än så. Och genom åren så har jag lärt mig en del knep för att kraftigt minska ens el- och bränsleförbrukning. Spara pengar och få mer tid över. Och med tanke på det som sker i vår omvärld just nu, alla dessa kriser som leder till ökade livsmedelskostnader, stigande bränsle- och elpriser och stigande räntor. Samtidigt som vi även har oro i vår omvärld. Allt detta sätter såklart press på vår ekonomi, på vår tid och på vårt psyke. Kanske inte med en gång, men över tid. Och det har ju varit en del den senaste tiden. Med allt det i åtanke så tror jag det är dags för fler att få lära sig hur man kan göra samma sak. Med den här videon och de 9 avsnitt som följer så vill jag dela med mig av min kunskap och av mina erfarenheter så att du och de du bryr dig om kan få en chans att hitta lite mer kontroll i sin tillvaro. Att kanske till och med spara några kronor. Eller åtminstone att få lite mer tid. Jag tänkte dela med mig av ett sätt att tänka, en modell som många i det globala solköksentusiast-communityt använder och förespråkar. Metoden kallas integrerad matlagning. Integrated cooking. Trots att det har ett lite udda namn så är det hela väldigt enkelt. Man utgår från sin vardagliga matlagning, sin traditionella matlagning. Det man redan kan. Bygger på det med energioptimerande åtgärder. Och kombinerar det eller kompletterar med resurser som finns fritt i ens omgivning. Alltså gratis resurser. Som vi alla har tillgång till. De resurserna varierar såklart beroende på var man befinner sig, vilken årstid det är och så vidare. Men om man kombinerar alla de här 3 så kan man få en väldigt bra balans som gör att man får en betydligt bättre kontroll över sin el, bränsle och tidsförbrukning. Så hur gör vi det här? Vi börjar med de konventionella råden och bygger sedan vidare. Använd en platta som är lika stor eller mindre än ditt kokkärl. Koka upp vatten i en vattenkokare. Ha locket på kastrullen. Koka på eftervärme. Och använd utrymmet fullt ut. Till exempel genom att tillaga flera rätter samtidigt i ugnen eller stapla på höjden på spisen. Planera dina måltider, dina inköp och din tid. Ska du baka pizza i ugnen? Se till att planera in andra rätter i samband med det tillfället. Bröd, pajer, gratänger eller något annat du kan baka samtidigt eller direkt efter för att dra nytta av värmen. Minska tillagningstiden med förberedelser som blötläggning, grodning och att dela ingredienserna i mindre bitar. De här råden är en bra grund. Men för att få till en mer dramatisk effekt behöver vi manipulera värmen. Antingen genom att hålla kvar den med isolering eller tvinga upp den med tryck. Tryckkokning är populärt i hela världen eftersom det kan dra ner tillagningstiden med upp till 50%.
Det är även det mest lättillgängliga verktyget i Sverige. Det går att handla bra tryckkokare på nätet, i butiker som säljer köksutrustning och på andrahandssajter som Facebook Marketplace och Blocket. Det finns till och med hela automatiska tryckkokare som är lika lätta att använda som en mikrovågsugn. Själv använder jag en tryckkokare som jag köpte för 300 kronor via Facebook Marketplace. Härnäst kommer vi till min favoritmetod, termosmatlagning. Eftersom termosar använder den värme som redan tillförts kräver de ingen övervakning. Det betyder att man kan minska den faktiska arbetstiden i köket till under 15 minuter. Även för smakrika långkok som pulled pork, ärtsoppa och kalops. Resten av tiden kan du jobba, plugga, kolla på din favoritserie eller köra ungarna till handbollsträningen. Många av oss har någon form av termos hemma. Antingen en dryckestermos för att hålla te, kaffe och annan dryck varm, eller en mattermos för att ta med sig en varm måltid till jobbet eller på fisketuren. Bra termosar är billiga och lätta att få tag i. De kan köpas hos de stora livsmedelskedjorna, campingbutiker och andra butiker som säljer utrustning för uteliv, jakt och fiske. För enkla rätter, frystorkad mat, gröt och pasta krävs enbart kokande vatten. För lite mer avancerade rätter, som ris och hela havregryn, kan det krävas att man fyller på med hett vatten två gånger. I stora delar av världen går det att skaffa ännu större termosar som är utformade för just matlagning. I dem får man plats med en hel kastrull och kan tillaga allt från grytor och soppa till sockerkaka, bröd och yoghurt. I vissa kan man dessutom tillaga två rätter samtidigt. Det är en sådan matlagningstermos vi säljer i solköksbutiken under namnet Strömlös Slow Cooker. Men vi har lite leveransproblem för tillfället. De går fortfarande att köpa från utländska butiker som till exempel Amazon eller AliExpress. Det går även att beställa direkt från vår leverantör i Storbritannien, Mr. D's Cookware. Om din lokala butik tar in produkter från varumärken som Thermos och Zojirushi, ta kontakt med dem och be dem att även ta in matlagningstermosar från samma varumärke. De kallas thermal cookers på engelska. Och en av de mest kända är Thermos Shuttle Chef. Vi kommer gå in på mer detaljer och recept i nästa avsnitt. När vi väl har koll på energioptimerad matlagning är det dags att titta närmare på de resurser vi har i vår omgivning. Solljus kanske är det mest självklara. Det är något vi har fri tillgång till oavsett var vi befinner oss. Ovanför polcirkeln, kring Medelhavet eller i Saharaöknen. Det kan vara lätt att dra slutsatsen att den svenska solen är för klen för matlagning. Men vi använder den till våra solpaneler och för att värma vårt vatten, året om. Och kan man göra det, så kan man också laga mat med solljuset. Det finns gott om recept och inlägg om detta på Solköksbloggen, samtidigt som det finns ännu fler videoklipp på YouTube-kanalen. Vi kommer även gå igenom grunderna i ett kommande avsnitt. Bor du i ett land med vulkanisk aktivitet, eller heta källor, som Island, Japan eller Italien, så kan du använda värmen från dem på olika sätt. Eftersom vi inte har så mycket sådant i Sverige, kommer vi inte lägga mer tid på geotermisk matlagning just nu. Något vi däremot har god tillgång på är mikroorganismer. Har du druckit kaffe, öl eller kombucha, eller ätit choklad, filmjölk, surkål och kimchi, så har du smakat på resultatet av matlagning med mikroorganismer. Fermentering. En del recept, till exempel bröd, kräver upphettning och avlivning av mikroorganismerna, medan andra recept, till exempel yoghurt och surkål, inte kräver det. I de fallen bidrar
mikroorganismerna till att förlänga hållbarheten på råvaran, förbättra smak och näringsvärden eller bidra till en god allmän hälsa. Precis som det går att köpa jäst i de flesta livsmedelsaffärer är det även möjligt att köpa olika kulturer av mikroorganismer i specialbutiker för till exempel osttillverkning, ölbryggning, korvtillverkning med mera. Men vissa av dem, till exempel de som behövs för att syra grönsaker, finns redan på råvaran. Om du känner någon som gör egen yoghurt, vattenkefir eller tempe, prata med dem och fråga om du kan få lite av deras kultur. Det var så jag fick tag i några av mina ovanligare kulturer, till exempel bulgarisk yoghurt och traditionell finsk vili. Jag kommer prata mer om dem i avsnittet om mikroorganismer och fermentering. Nästa resurs är vatten. Det kanske inte alltid är gratis, men det finns fritt i vår omgivning. Kanske som regnvatten, kanske från egen brunn, kanske som vatten från en ren källa. Vi kanske behöver filtrera det eller koka det, men när vi väl har det där rena vattnet finns det mycket vi kan göra med det. Vi kan använda det för att grodda baljväxter, frön och gryn. Groddar är riktig styrkemat. När jag var i Indien fick jag lära mig att brottare och MMA-fighters ofta äter en skål groddade linser till frukost. Gärna med lite citron och kryddor. Vi kan även blötlägga torrvaror och olika grynor för att tillreda dem. Overnight oats och kia pudding har blivit väldigt populära frukosträtter. Visst blir de godare om man kan göra dem på sin egen favoritmjölk, saft eller juice. Men det räcker faktiskt med vatten. Till slut kommer vi till kyla. Med tanke på att vi hittills pratat om matlagning med värme kanske det kan verka konstigt att prata om kyla. Men en stor del av vad vi äter behöver inte värmas. Det gäller många sorters grönsaker, frukt och till och med färskt kött och fisk av hög kvalitet. Kraftig kyla kan vi använda för att köldbehandla till exempel biff eller fisk för att kunna äta den rå. Vi kan även använda mildare kyla för att göra glass. Den hjälper även till att behålla färskvaror färska i varmt väder. I Sverige kan vi utnyttja kylan i våra kalla vintrar, men vi kan även använda oss av jordkällare och andra naturliga fenomen för att kyla färskvaror på sommaren om vi av någon anledning inte har tillgång till el eller gas. Det var allt för den här gången. Vilken del av integrerad matlagning vill du lära dig mer om? Dela med dig i kommentarerna.